Och idag ska vi prata om de reflexiva verben och vi börjar med se laver som exempel. Tvätta sig, och det reflexiva pronomenet sig heter då se i franskan. Det syftar tillbaks på subjektet i satsen, och det är i exemplet här så är det jag. Då blir det reflexiva pronomenet mig, och på franska me. Det här exemplet är i nutid, och vi ska ju prata om passé composé. Men konstruktionen är alltså, vad som händer i meningen är att någon tvättar. Det är predikatet. Vem är det som tvättar? Jo, det är jag. Det blir subjekt, satsdelen subjekt. Vad tvättar jag? Jo, mig. Satsdel, ackusativobjekt. Och man kan tänka sig att reflecto, det reflekterar på latin. Man tänker tillbaks på någonting. I det här fallet så tänker man tillbaks på jaget. Man kan jämföra med jag tvättar kläder. Då tänker inte kläderna tillbaks på jag. Det är ett annat ackusativobjekt. Då går vi in på dåtid. Passé composé. Exempel. Jag har tvättat mig. På franska je me suis lavé. Och det reflexiva pronomenet är här mig. Me. De ser ut så här. I singular me eller m-apostrof, te eller t-apostrof, se eller s-apostrof. I plural nous, vous, se eller s-apostrof. I passé composé så använder vi hjälpverbet être. Je suis, tu es, il eller elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont och elles sont. Beroende på vem det är som utför handlingen. Vi måste också lära oss participet passé. På svenska i exemplet tvättat. Lavé. Jag har tvättat mig. Je me suis lavé. I femininum markerar vi då ändelsen med grönt. Tu t'es lavé. Elle s'est lavé. Il s'est lavé. Nous sommes lavés. Vous vous êtes lavé. Ils se sont lavés. Elles se sont lavées. Hjälpverbet är alltså être, är, som, ät och sont. Och du böjer det efter person. Tu, är, elle, är, il, är. Nous, som, vous êtes, ils sont, elles sont. Och det reflexiva pronomenet sätter du före hjälpverbet. Participe passé står efter hjälpverbet och böjs efter personen, tu, och sen beror det på om det är en eller flera personer och om det är maskulint eller feminint. Vi tittar först på en person. Böjningen av participe passé vid reflexiva verb. Och att det böjs betyder att du lägger till ett e för femininum och ett s för plural på participet. Till exempel, du har tvättat dig. Tu t'es lavé. Men om du är femininum och heter till exempel Anna, då lägger du till ett extra e. Observera, jag har markerat med grönt. En manlig person, inget extra e. Il s'est lavé. Men om det är hon, elle s'est lavé. Jämför med participet i svenskan, tvättat. Ni behöver inte ändra på någonting. Det ser alltid likadant ut. Då tar vi plural, alltså flera personer. Då lägger ni fortfarande till ett e om det är feminina personer
och ett S om det är flera, plural. Nous som lavé. Det är både maskulina och feminina personer. För då läggs det inte till något extra E. Här endast feminina personer. Det ser man på att det är ett extra E. Inte en enda manlig person finns det med där. Hur är det i det här exemplet? Vilket genus? Endast feminina personer ser ni på det gröna E-et och flera syns på S-et. Vous êtes lavé. Hur många är det här och vilket genus? En feminin person. Det ser du på att det finns inget S där. Vous êtes lavé. Hur många är det här? Det måste vara en, det finns inget S. Vilket genus? En maskulin person. Merci pour votre attention.